plankton. Och en plankton, det är en organism som lever i större vattensamlingar och som inte kan simma mot strömmen. Och det här alltså inkluderar allting i insjöar, i strömmande vatten, i hav och så vidare, som inte kan simma i så pass mycket att de kan röra sig fritt och beroende av strömmarna. Och det här är alltså inkluderar djur som driver med strömmen, som till exempel maneter och små kräftdjur och så vidare. Det inkluderar flytande alger av alla möjliga slag, från encelliga till flercelliga och ganska stora i vissa fall. Det är bakterier och arkebakterier. Och det är även blandade protister, med andra ord encelliga eukaryoter. Och de här tillsammans är det som utgör gruppen plankton. Plankton är alltså inte en zoologisk grupp som är släkt med varandra på något sätt, utan nämligen plankton, det är någonting som lever i en viss ekologisk nisch. Och vilka grupper har vi då av plankton? Ja, först och främst har vi växtplankton, djurplankton, bakterieplankton och slutligen så kallade mykoplankton. Och växtplanktonerna, det är gröna fotosyntesutförande organismer som lever nära ytan där det finns ljus. Djurplankton, det är små djur av olika slag, från encelliga till flercelliga, som äter andra plankton. Och bakterieplankton, det är ju bakterierna, inte bakterierna. Och de fyller upp olika nischer, mest som konsumenter, men även en del som medvetare. Och slutligen har vi mykoplankton, det är svampdjur. Och de här, ska vi se, är jätteviktiga för cirkulation av olika näringsämnen. Växtplanktonerna, de är basen i näringskedjan. Det är med hjälp av dem som nya organiska föreningar, som energi, binds och blir tillgängliga. Det sker ju en del cirkulation med näringsämnen som kommer till havet från älvar och så vidare. Men den större delen av energin i ett limnologiskt eller marint ekosystem kommer av plankton, av växtplankton och deras aktivitet. Mykoplankton, svamparna, de är alltså viktiga för kretsloppet av näringsämnen. Precis som på land så är den här organismen som bryter ner större ämnen och gör de olika atomerna och molekylerna, grundämnena, tillgängliga för att fortsätta i kretsloppet. Och den är de grundläggande viktiga. Vi har producenterna då, växtplankton. Vi har konsumenter som djur och bakterieplankton. Och sen har vi då nedbrytarna, förutsakligen i form av mykoplankton, men även i viss mån av bakterieplanktonen, som bryter ner näringsämnen för att göra tillgängligt. Så tillsammans bildar de här då kretsloppet på grunden. Ovanför de här kommer ju sen fiskar och så vidare som lever av plankton. Men det här är grunden i ekosystemen i sjöar och hav. Och det är därför vi ska studera dem.